I det här rummet är det dags att måla om. Väggarna är rena och utan märken. Om inte, så måste de tvättas noga och spikhål spacklas. Lägg ut täckpapp så slipper du färgstänk på golvet. För det här jobbet behöver du maskeringstejp, fogspruta, vinkelpensel, kniv, förlängningsskaft samt ett litet och ett stort rollerset. Börja med att maskera alla lister noggrant. Lägg på fogmassa på de ställen där du ser glipor och jämna ut med en fuktad fingerspets. Först ska väggen grundmålas. Sparmåla med vinkelpenseln längst med listerna och i hörnen för att underlätta innan rollningen. Gör en vägg i taget så hinner inte färgen torka. Måla försiktigt runt eluttag och strömbrytare. Rolla med den lilla rollen över de områden du målat med penseln. Det du inte kommer åt med roller kan du stöppla med penseln för att få samma struktur som en rollad yta. Montera den stora rollen. Använd förlängningsskaft så sparar du tid och får en bättre arbetsställning. Rolla nu de kvarstående ytorna. Låt väggen torka. Slå in verktygen i plast eller tvätta ur dem medan väggen torkar. Så kan du i lugn och ro njuta en stund av vädret. Om du är lika fint som vi. När du gör andra strykningen gör du likadant som den första. Var noga att du får en jämn yta och inte lämnar för mycket färg kvar när du avslutar med rollen. Ta bort maskeringstejpen innan väggen torkat. Annars kan det bli svårt att få bort all tejp. Använd gärna en kniv så släpper tejpen lättare.